och välkomna till Slå Freddy-dagen! Nej! Jag var inte rädd. Det ska vara meningen. Ja. Välkomna till Minecraft Let's Play på en fredag. Ja, och det har varit julafton. Det har varit julafton och allting är så underbart. Och jag hoppas ni fick fina presenter allihopa. Mm, ja. Hoppas jag. Jag är så nöjd. Madde, fick du något fint? Absolut, alltså. Det kunde inte bli bättre. Ja, bra. Nej, jag fick precis vad jag ville ha faktiskt. Fast inte av den personen som jag trodde att jag skulle få av. Utan jag fick nog samma present som du fick, tror jag. Som jag fick? Ja. Jaha, okej. Okay. Mm. Som vi fick reda på tidigare. Ja, den ja, ja, precis. Ja, det var en oväntad present var det. Ja, det var det verkligen. Fantastiskt. Så det var bra. Mm. Freddy? Ja. Du har bra koll på julen så. Nu, vi ska spela ABBA Rules idag. Ja. Jag är så jävla borta i huvudet. Vi har spelat in hela dagen. Alltså. Och ABBA Rules går ut på att vi ska mina inom en viss tid. Och vi delar upp oss två lag. Det är jag, Softis och ni två. Ja. Och ABBA står ju för då att the winner takes it all. Ja. Så den som vinner får alltihopa. Ja. Mm. Så om vi vinner så får ni ge bort allt ni har hittat. Precis. Jag ska gömma lite i bakfickan. Ja, gör det. Sen är det olika poäng för allting man hittar och poängen kommer här. Japp. Så får man räkna ihop det där sen. Och allting är med Silk Touch, det får inte vara Fortune. Och guld och sånt som man hittar i eventuell dungeon räknas inte. Om ni undrar vad horar med från sig sådär horse armor. Ja, precis. Men då spelar det roll om de har Fortune, det är väl inte. Jo, men då blir det ju inte en år. Det är års som räknas. Yes, ah, de här kan, blocken. Du kan inte ha Fortune och Silk Touch. Nej. Nej. Det går inte. Nej. Okay, gå vidare. Jag har Silk Touch. Ja, det är väl bara det. Vi har hittat en grotta här nere. Mm. Så... Du vill bara hoppa in. Jag kan starta hunden när vi är redo att köra. Ja. Ska vi starta hunden från och med vi står här uppe och sen går ner? Gör det du. Tog du speed potion? Ja. Gralla åt varsitt håll nu då, eller? Vad är det där för fuss? Ah! Ska vi köra? Ja. 3, 2, 1, go! Kör! Oh, nu hoppas vi att den här grottan räcker till alla här också. Ja. Hoppas det. Och den verkar bra. Tyst. Nej, men jag menar det var en stor grotta. Ja. Den var inte slut än. Nej, precis. Järn räknas va? Va? Nej, svara inte på min fråga. Du behöver inte göra det. Det är lugnt. Nej, det där får ni se sen. Har han hittat ett spånerum direkt? Kanske. Det jag kring, hittade en återvänd gränd. Ja, nice. Då valde du helt rätt väg för oss då. Men järn var ingenting. Jag fick inget svar. Nej. Men du säger du? Du hörde inte den. Nej, nej, jag tror Skype bröt det. Okej. Okay. Nej, järn ingenting. Står i chatten. Japp. Yep. I värsta fall. Ja, då hade jag ingenting här. Då får jag väl gå branch miner då. Ja, här tog faktiskt min grotta slut. Mm. Nej, de hittar ett rum. Va? Spånerum har ni hittat. Ja, sa vi det. Men... Din buse. Aj! Är det PvP? Nja. No. Det sa vi ingenting om. Vi sa inte att det inte var det. Ja. Go, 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 down! Jag har inte ett skit sen så länge, jag har bara massa järn. Det gör ingenting om ni... Jag bara nej! Hallå! Ja, det är fasen också, vi måste gräva in oss någonstans. Jag kör. Kanske hittar en ny grotta någonstans. Ja, förhoppningsvis. Det, här det, gör, det gör ingenting om ni får våra grejer, för vi har inget. Nej, inte nu, nej. Nej. Men ni kanske får sen. Ja, det hoppas jag. Mm. Oj, nu tog jag på nej, jag har ingen... Ingen hink med mig. Nej, det har inte jag heller. Nej, jag ska ha det. Det har jag. Noobigt att inte ha det. Ja, det var det faktiskt. Efter nedderresan så har man inte det. Nej, vi har varit nedder i flera avsnitt nu så vi inte brytt oss om det. Nej. Jaha, hänt något kul på sistone? Ja, det har varit jul och så. Mamma går bra, bilen läcker inte och sådär. Nej. Stabbarna är inte bytta. Nej, precis. Det var länge sedan du sa. Stavade du bytte? Ja. Var du bytte? Jag slåss. Har ni hittat någonting överhuvudtaget? Ja, lite grann. Ja, för kol räknades inte. Nej. Kol och järn är väl det enda som inte räknas. Ja, svamp då? Svamp går bra. Var det inte kol eller järn? Nej, precis. Kobbelstål. Ja, kobbelstål räknas. Får du det med Silk Touch så är du jäkligt duktig. Ja. Check! Har jag en idé här. Jaså? Kan du berätta mer?
Nej. Nej. Nej, det var ingen idé. Det var att täcka ett lavahav med vatten. Aha. Oh shit, hoppas ingen kommer hit före mig. Nej. Oh, vem var det? Det var jag. Oh, jag tog en emerald precis. Nej! Innan dig. Fasen också, jag kom ut i väggen precis när han högg blocket och kom jag ut på det blocket. Nej, vilken otur. Herregud. Ja, det där var otur. Vad fan, kör ni inte med facklor, ungar? Jo då, ibland. Kanske smyr. Det tar en massa onödig tid. Nej, mina! Mina! Du får inte hoppa upp och ta mina som jag hugger. Nej! Jag vill ju se det här. Jag har ingen egen grotta. Oh. Inga egna pengar. Emil i Lönneberg, ja. Ja. Inga egna pengar. Och inte har någon vattenhäng, så jag kan ju inte släcka lavan eller gå ut över det. Det var ju typiskt. Saftes, jag hittar gott. Ja, jag såg det. Det gillar jag. Plus en grön gott. Det har jag också hittat. Mm. Nej, silverfiskblock här också. Alltså? Ja, rackare. Du får inte släppa lös dem på mig. Sist vi körde det här, då vann jag faktiskt. Ja, när vi det körde var precis vad du gjorde det. På Majera var det väl? Var det? Jag tror vi körde på Majera. Med Birken och vi hade sådana superportaler. Nej, det var på Monsterpacket. Aha. Hur fasen vad det var silverfiskblock överallt. Förstör tiden. Det liksom tar sån tid för då måste jag gräva runt dem. För nu håller jag på att leta efter en grotta. Det är någon som går här runt mig. Freddy! Som håller på att smida planer. Jag ser dig allt. Ni är på samma ställen allihopa. Hej Freddy! Ja. Jag är så koncentrerad på vad jag hugger så jag ser inte riktigt vad jag... Jag tog dina grejer. Slå hjärlan och sno hans saker. Jag vill inte slå hjärlan. Och då vinner vi ju. Jag vill inte slå hjärlan. Skittaskigt ju. Jag kan ta honom. Okej, gör det. Jag vill inte ha helt annat här, minns jag. Det är rymden finns inga känslor. Nej, det är soft i huvudet. Kan höra dig gråta? Nej, gråta ska du göra! En gång ska han gråta, men aldrig någonsin förlåta. Är det Björn Rosenström eller något? Det är Garmarna tror jag hette, som spelar svenska folkmelodier. Mhm. Garvingarna. Garvingarna heter de, ja. Ja. Precis. Oh! Jag har aldrig varit med om en Abarul som går så här dåligt, tror jag. Ja, men jag har ganska bra här. Jag har ingen grotta. Jag får bara gräva runt i väggen här, för jag hittar ingen grotta. Ja, det är massa grottor runt omkring, har jag märkt. Grottar runt omkring. Ja. Jag skulle verkligen behövt en jäkla sån där hink, alltså. Ja, det... Men din jäkel, Madde! Jag skjuter ju... Nej, det är det jag kommer dö! Men döda inte varandra! Jo. Jo! Lite PvP-inslag i det här. Ja, om man hade en chans att komma tillbaka med alla grejer, då skulle det varit kul, men nu är man ute ur tävlingen ifall man dör. Ja, det är man. Om man dör, då är man ute. Ja. Jag fick en i alla fall. Fas. Men vem är det som... Är Freddy som kommer här och gräver? Ja, för jag och Matte är vi... Åh, schysst! Se vem som hittar någonting först. Ja. Det är aldrig någon som ser vart jag är, för jag crouchar hela tiden när jag gräver. Ja, jag gräver, eller crouchar också när jag gräver, men... Nu hörde jag, Freddy. Aha. Här var en mining-gång jag kom in i. Många av er som hade letat här. Aha! Var det du, Softis? Som sa det. Som sa det, ja. Ja. Ja, det var det. Ibland hör jag inte skillnad på dig och Chris Whippet. Nej, vi låter precis likadant. Nej, det är otroligt vad lika vi låter egentligen, faktiskt. Mm. Egentligen. Vad var det för lapis? Det var en poäng på den, ja. Lapis där, en poäng. Lapis, ja, redstone, nej. En poäng. Jo, lapis, redstone. Ja, det är samma på dem, ja. Men ja. Redstone är mycket enklare att hitta. Ja, fast det där var officiella reglerna. Ja. Vi får ju köra efter det, alltså. Åh, nej, silverfisk. Horse armor och name tags var 7-10 och vi valde 8 den här gången. Okej. Okay. Det är lite att man får välja liksom. Ja. Hör jag lava här, då kan man ju gissa att det är någon... Aha! Har det varit en buse och grävt? Här var det bra, ser jag. Här var det bra. Nej!
Softis, inte säga nej. Den ramlar ner i Laban. Klanta inte till det här nu. Förstör det inte för vårt lag. Vet du vad jag hittar? Vet du vad jag hittar? Nej, sluta. Jag hittar Stronghold. Ja, jag har också varit vid Stronghold här. Därför jag hittar Silverfiskblock och så. Och det... Ja, men det finns det i naturligt i Extreme Hills. Ja. Men jag hittar Strongholdet. Okej. Okay. Jag hör någonting som knackar, som bankar på en dörr. Ja, måste... men det är ju i Strongholdet. Det finns ju dörrar. Har du... Kör du ditt ljud genom en kompressor? Ja. Är det för jag kan skrika? Ja, exakt. Softis och jag, vi ska vinna! Herregud, har ni varit överallt eller det är gångar överallt? Nej, anledningen till att jag sa nej, det var för att jag hade fullt så, och jag hade ingenting av den typen. Så den ramlade ner i lavan istället för att jag plockade upp den. Ja, ja, ja. Nu så börjar det gå dåligt, så jag får kuta tillbaka den. Vi förlorade 5 poäng där, kan man säga. Ja, men det hittar du snabbt. Det är ju bara en massa lappis. Ja, eller vad heter det? Redstone är enklast. Det hittade jag nu. Oh, shiny! Mm. Någon sån jag kanske har tappat i lavan. Nej! Bara en, hoppas jag. Ja, det var det faktiskt. Och nu har jag också kommit hit. Ja, jag högg den och så stod jag och väntade på att kolla ifall jag skulle plocka upp den eller inte, men det gjorde jag inte. Det var precis så han gled över kanten. Så flickan! Ja då! Nu slåss de här i dörrarna igen. Mm. Så då har vi alltså hittat det andra strongholdet på servern. Just det. 2 av 3. Nu ska jag ska ta en print screen här. Så, koordinaterna. Ja, det är bra. Så för det kan ju faktiskt vara kul att veta. Mm. Jag skulle vilja veta vart det tredje också är, bara för att det är roligt. För då finns det 3. Mm, men du kommer till samma värld, men det finns 3 stronghold. Vi tar ju en raid där någon gång i ett avsnitt, tycker jag. Kika runt. Mm. Finns det kister man kan hitta saker i där? Ja, det gör det. Men typ horse armor och sånt skit, kanske? Ja, precis. Det är så här gamla vanliga som är på alla andra ställen. Som man inte vill ha längre. Ja, skivor och äpplen och sånt där. Ja. Men det är kul att hitta. Ja, precis. Det är ju det. Det är roligt. Det är, för... Paus! Nu är det paus! Paus! Släpp era verktyg. Släpp verktygen. Ja. Vi tar en paus på 5 sekunder IRL och vi är tillbaka inom 1 sekund i videon. Ja. Tillbaka! Ja, nu är vi tillbaka igen. Precis lika stressigt och nervvrakande som det var nyss. Ja, det var det faktiskt. Jag fick ta mig en liten vätskeslurk där också. Det går ju inte in mitt i det här annars. Jag fick vatten av Kim här. Det är så jobbigt att gräva i gruvan. Ja, hon kom och hon fick springa förbi dig istället för att du springer förbi henne och tar den i farten. För du sitter just typ. Ja, jag brukar ju gilla att ta den i farten. Ja, just det. Rolig! Kom igen. Det var lite kul faktiskt. Nej, jag förlorade 1 poäng! Nej! Du var faktiskt lika rolig som du sa att han kom i röven på dig. Ja, fast det var ju inte meningen. Nej, det var det som var det roliga. Det var ju faktiskt en bil som körde på dig. Ja, precis. Oh, shit. Nej, en till poäng! Borta. Och jag hade vunnit så mycket tid med att ha en hink. Ja, jag med. Tog sån tid att gräva eller bygga sig över all lava. Ja, men vad hjälper det? Ja, vad är väl en barn på slottet? När man ändå inte hittar något. Precis. Var det där du tänkte på? Ja. Kanon. Massa kol och järn och grejer. Ja. Jag kör figgen style här och kör utan facklor en bra bit. Ja, det kan man göra. Och lysa upp lite då och då. Ja. Men ni... Den som vinner alla ors, men... Ja. Inte våra hackor och sånt. Nej, nej. Bara nej. Där du har grävt, som är med i tävlingen. Så gräver du järn så är inte det med i tävlingen. Nej, nej, okej. Amen! Om du ville ha det för dig själv. Alltså, om du gräver det för att du behöver det. Men Softis, hade du hittat en sån här fina grejer? Ja. Ors. Nej. Näst den andra fina. Åh! Oh. Name tag! Jo, du. Då kan vi döpa om allting till Hans igen. Döpa om Freddy. Ja, det kan vi göra. Till Flappy Freddy. Men alltså, jag hittade ett sånt här jädra bibliotek, men där fanns det inget roligt. Nej, det finns en kista med papper och böcker i där. Ja, cool. Men vad gör du där inne och slösar tid? Men jag kommer inte ut. Det var gräva hål i väggen. Hur kom du in? Får man det? Ja. Ja, det får hur du vill. Ja, men jag kanske förstör här då. Nej. Man har hittat ett sånt här fint ställe. Ja.
Ja, det finns ett till, vet du. Det är lugnt. Ja, men då så. Det måste vara högst. Det var något jädra bibliotek. Ah! Ja. Här har ramlat två meter. Hur mycket är guld värt? Tre. Så guld är bra. Guld, det är guld värt. Ja, det är guld värt. Just det! Ah! Creeper. Jag har inte svärdet framme. Oh, kan jag hitta det? Jag har alltid svärdet framme. Jag trodde jag hade hittat en sån här klyka. Ja. Det hade jag inte. När du sa det så var jag i en klyka. Jaha. Mm. Hitta stuffsisar. Stuffsisar, ja. Ja. Här var det ju sånt. Åh, coolt. Oh shit. Det lät oroväckande bra. Ja, faktiskt. Fast om han dör i lava, då brinner hans grejer upp, så vinner vi ingenting. Nej, då får vi ingenting på det, nej. Nej, precis. Fred, du kan väl dö av typ en zombie eller någonting? Och om han dör, eller så dö inte. Så måste vi hitta hans grejer. Oh. Annars får de inte heller. För att det var dåligt. Nej. Nej. Hittar du en horarm? Nej. Jag hittar mine shaft. Nice. Vad är det ni... Då är det ju armor och name tag du kan hoppas på där. Ja, precis. Den där jädra dopingen ni körde där i början. Mm. Fast jag har i och för sig doping genom att jag har en vattenhink. Ja, det har du ju, och det har ju inte vi. Sutta ut lite skit. Jag har alltid en vattenhink på mig, utom nu. Ja, jag med faktiskt. Ja, ja. Det var, men det är bara för att vi har varit i Nedde säkert. Ja, det förstörde det. Ja. Break a mojo. Vill det inte gå, nej. Nu kommer det säkert vara massa kommentarer i där nere. Som ja, säger du missar. Vi är 3.47. Ja. Som att jag skulle göra någon nytta, liksom. Ja, garanterat. Fast det bästa är när man får kommentarer på typ 2 år gammal video. Ja. Ja, och som har ställt en fråga i videon, typ så här. Vad tycker ni? Ja, men jag tycker ni ska ha blå armar. Ja, precis. En sån fråga, ja. Och vilket typ av tak ska vi ha här? Ja, precis. Och sen bara 2 år senare. Jag tycker ni ska ha blå. Ja, det sådana tycker jag är lite roliga. Och 3 servrar sen, liksom. Ja, 3 servrar sen. Ja, vi får en massa kommentarer på vår första FTB-video, liksom. Det var ju när vi testade det där för länge sedan. Ja, det var ju ett tag sedan. Jo. Den här mineshaften var värdelös. Inte bara järn. Det vill jag inte ens ha här. Nej. Ja, det var lite synd. Grejen är att jag hittade en ravin och det var inte ett piss i den, typ. En ravin. Jag hittade också en ravin och det var piss i den. Ja. Vad gult. Ja, jätteudda. Kiss i ravinen. Jag bara, what? Jag hittade redstone. Jag hittade redstone, men bara själva redstonen. Aha. Det är en kista. Jaha, ja, det gav ju ingen dig. Nej. För när jag körde mot Jinx, då vann jag med redstone. För jag hade mer i redstone än allt annat hans ihop. Ja, jag hade skitmycket redstone också när vi körde vi på servern. Ja, så det, man kan vinna på det faktiskt. Mm. Men nu vet du fasen. Nej, det här går jättedåligt. Ja. What does the time say? Ta-ta-ta-ta-ta-ta-time. Den säger 3.48 säger han. Kvar? Ja, ja, såklart. Vad sa du? Såklart. Ja, jag tänkte om det hade gått så lång tid. Jag har den så den räknar ner. Ja. Ja, det var ju inte länge, för nu sitter jag här och inte hittar den grotta igen. Ja. Spindle spider spawner. Aha, nice. Lava spider spawner. Lava spider spawner. Ja. Shit. En uppgradering. Ja. Nu börjar jag bli stressad faktiskt. Ja, det blir jag. Det blir det. Ja. Men Skrettus. Vi borde ha Abba Rules på såna här nya stenar istället. Ja, för de hittar man ju rätt. Ja. Här har någon jäkel varit. Kan det vara jag själv, förmodligen. Kan det vara du? Jag känner mig lite vilsen här, men kanske man ser på videon sen. Jag hittar blommor här nere i grottan. Jag med. Gjorde du det? Ja, en ensam gul sate. Jag hittade sådana vita. Nice! Fast det hade vi inte med. Hade vi inte med sadel? Nej. Va? Tur det.
Det var lite synd, för det brukar vi ha med, men det tänkte jag inte på, för det stod inte i listan. Ja, men jag som har hittat en choklad. Ja, men då blir det ju 0-0 där ändå. Ja, precis, det blir ändå lika. Men ni får ju behålla sadeln å andra sidan. Var det därför du hade lämnat den i den där första spånen ni hittade? Det kan det nog vara, ja. Ja, för då tänkte jag, ha, de missade den. Lurig. Ja. Nej, nu... Jag hittar ingen mer alls. Jola in i en vägg och bara kör. Ja, jag gjorde det. Och sen jolade jag tillbaka igen. Okej. Ja, vi får se hur det går. Vi behöver ju diamanter hemma i våran lilla... Mm. Lilla hem. Vi behöver med diamanter. Vi är helt slut. Nej, det har vi inte. Vi har... Nej, men så gott som. Ja. Det är mycket mindre än vad vi haft på... Ja, jag tror inte vi har haft så här lite på typ ett år. Nej. År. Roligt. Så om vi förlorar nu så var allting förgäves. Fast det har varit en rolig tävling. Ja, exakt. Vi såg varandra väldigt mycket i början, men nu har jag inte sett någon på jättelänge. Inte så hota Madde och skjuta ner i lavan. Det är speciellt med borta. Ja, det var därför jag inte sett dig. Jag träffade ju Freddy på någon lavahav och sen var det kört. Ja. Ja, det bästa var ändå när jag tog emeralden precis på de för ögonen. Ja, det var helt otroligt. När jag hörde bara plupp, precis när jag kom ut i väggen på samma block som han högg bort. Ja, nu är jag i Ocean, det vill jag inte vara. Jag vill ju vara i sån berg. Ja, just det. Jag är också på fel sida, men det känner inte att jag kan göra så mycket åt det just nu på den här tiden som är kvar. Nej. Väldigt mycket Ocean här. Nu svängde jag, nu tänker jag... Tänk om det var 17 diamanter bakom där blocket jag inte högg när jag svängde. Det får du se i videon sen. Nej, det får jag ju inte. Jo, men i kommentarsfältet. Ja, men jag spelar ju inte in. Nej, det gör du inte då. Oh, du hade inte. Jag hoppas att du spelar in. Nej. Jag vet ingenting om det här. Jag har aldrig hållit på med YouTube. Snart är det dags att gå och sova. Ja, jag måste gå och lägga. Oh, nej! Högg mig fel hack. Det är så förut nu båda satt och väntade på att den andra skulle hosta servern. Jag satt ju bara och väntade på dig. Ja, och jag satt och väntade på dig. Okej. Okay. Vem är det som hostar? Vad min sista fackla! Jag har bara några kvar också. Vad dum jag var som inte tog med mig, men det är ju snart slut. Precis nu faktiskt. Ja, stopp! Det var inga så gräver pass. Mer, inga gräver. Nej. Då gräver vi rakt upp nu då. Japp. Okej. Okay. Om jag hittar ores nu, då kommer inte jag plocka upp dem. Nej, precis. Nej! Nej, dog du? Emerald! Nej! Precis som för huvudet! Ja, det är bara du som inte kan fuska. Ja, precis! Jag kan inte fuska heller. Nej, det kan du ju inte göra. Nej, vad bra. Men ta med den ändå. Så får vi den. Ja, vi kan ta den med. Då får vi räkna bort den då. Ja, precis. För den är inte med i tävlingen, så det blir våran. Ja, jag tar med den. Det är jättemörkt här. Förlåt tittarna, men jag har inga facklor kvar. Gräver du rakt upp, eller? Ja, en trappa upp. Aha, ja, jag kör bara, jag jolar rätt upp här, ja. Okej, okay. Ja, det kan finnas lava tänkte jag så, men... Ja. Jag gjorde faktiskt så här i Nedder förut idag också, men jag hann blocka lavan när jag kom för mig. Ja, bra. Helt otroligt. Ja, i Nedder går det väldigt fort. Ja, det rinner lika fort som vatten gör i vanliga världen, jag tror det är exakt samma hastighet. Men nu är jag ovanför Extreme Hills här, så då är det inget vatten ovanför huvudet, vad jag kan känna till i huvudet i alla fall. Ja, jag är i Forest. Jaha. Jag vet inte vart jag är. Finns det skillnad på Extreme Hills och Extreme Hills Plus? Jag kommer faktiskt inte ihåg. Plus är väl mycket högre? Är det så? Eller så är de mycket större kanske de vill med. Alltså bredare eller... Jag tror det har någonting med att göra att det kan finnas trän på ena också. Jaha! Inte helt, fast då heter de väl typ Birch... Birch Extreme Hills någonting. Jag kom fasen inte ihåg hur det var. Det finns jättemånga olika versioner. Ja, jag kom upp mitt under ett träd. Jag tänkte, vad fasen är det för plocka att det kan hugga sönder? Ja. Det var helt kolsvart, jag såg ju inte. Är du uppe? Snart. Är någon uppe? Nej. Okej. Okay. Tänkte vi kunde mötas någonstans. Jag är nog mitt i ett berg, för jag nu är jag på våning 80. Okej. Okay. Jag är på 60. Jag är 55. Ja, jag är uppe. Ja, jag kör rätt ut här för att se om jag är på jag skriver i chatten. Japp, jag var i ett berg. Så, nu är jag ute. Oj, jag är uppe, jag är i ett hav. Där kom jag ut. Där är jag. Då kommer jag. Oj, jäkla vilken minus du var på. Höl. Ja, vad är du på då? 430. Oj. Jag är plus. På 638. Minus. Jaha. Men då ska jag åt andra hållet, ditåt. Om ni ser något träd. Jag?
Jag skriver i chatten. Jaha. Om ni ser något träd, ta med det så vi kan göra kister och lägga grejerna i. Ja, jag har träd här, men jag har ingen yxa. Nej, inte jag heller. Jag står och slår för hand här, men fan på ett träd. Okej, jag kör. Så vi ser. Mm, precis. Så ska det bli spännande att räkna ihop det här. Jag har inte... Ja, kanske. Nej, vi får se. Saden skulle ha gjort väldigt mycket, tror jag. Ja, för den brukar det vara bra poäng för. Ja. Jag hoppas det har gått bra för dig, Madeleine. Ja! Det lät inte bra. Faktiskt. Nej. Ja. Död katt. Så, då kan jag räkna lite här så länge då. Jag ska säga 739. Så någon här uppe. Men jag får hugga kor, eller? Kor? Mm. Ja. Hugga vad du vill. Ja. Nu på vägen. Ja, men tävlingen är ju slut. Ja, men du får hugga dem innan med om du vill. Ja, men det var ju slöseri på tid om du hade gjort det. Ja, ja. Ja, om du springer upp. Jag prioriterar kor. Ja, ja, det gör inget. De är snälla. Typ 470. Jag för mig att jag brukar få runt 300 poäng där någonstans. Jag kommer inte ihåg, det var så jäkla länge sedan. Herregud. Ja, jag brukar ligga på en sån här 3 miljarder typ. Ja, ja, ja. Tjena, okay. Grabbar, flickor. Det är inte bara något att jämföra med och se hur det gick idag. Ska jag in i skogen? Nej, vi är uppe på ett berg. Vi är på en bergstopp, jag ser dig. Bakom dig. Mig? Ja, framför dig. Höger, bakom dig. Fortsätt snurra. Och titta lite uppåt så ser du mig. Ja, nej. Hej, Madde! Hej! Då lägger jag mitt i den första kistan. Var ska jag lägga? Jag har ingen kista. Jag gjorde tre stycken kista här. Jag räknar ihop allting här först, får vi se. Okej. Det var inte mycket då. Inte, jag måste kolla poängen. Ja, jag har inte räknat ihop innan. Jag kan inte tabba ur. Jag kan säga att vi ligger under rätt rejält. Nej. Jag vet inte vad han har. Eller kollar du på mina grejer? Mm. kan du flytta dig ett halvt block? Ja, ett ögonblick. Sådär. Tackar. Vilken ordning har ni lagt i? Jag är första. Hittar du ingen lapis? Nej. Ah, hej. Det gjorde jag säkert som tittarna kommer att se, men... Jävla diamanter! Ja! Varför har jag raw beef på mig? Madde? Sorry, jag kan ha mördat en ko precis bakom dig. Jaha. Nu ska vi se vilken ordning det var. Eller jag börjar med det dyraste. Ja. Vilket det är? Det är diamant, va? Nej, emerald. Emerald. Och sen diamant. Mm. Och sen guld och sen redstone. Där. Och vi skulle ju räkna bort en emerald, ja. Ja, precis. Då håller jag den inventoriet, så. Och så den gav vi inga poäng. Nej! Då tar jag bort den. Jag lägger längst bort här. Eller var ska jag lägga? Det är min. Vart är min, då? Den här är din. Den här. Panik. Det är min, då! Ja, har du någon? Nej, pinneplanka sten. Ja, jag har lite pinneplanka sten här ifall du... Ja. Vill du ha skylt, eller? Ja. Plupp! Jaha. Oj, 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 Frippe. Skylt! Vad skrev... Ja, du skrev sådär. Jäklar, vad redstone du har fått där. Kan jag få min skylt? Vadå? Jag gjorde ingen... Det var väl inte mycket redstone? Men... Här har du en... Nej, jag har den. Jag hade slutat av min skylt! Åh, herregud. Ska vi skriva... Alla räknar ihop sina poäng, sen skriver vi det i chatten samtidigt. Men jag kan inte räkna ihop. Jo, det kan jag visst, för det står ju där nere. Åh, vad jobbigt. För då måste jag ha chatten uppe samtidigt som jag har rutan, eller kistan uppe. Jag tar ut skiten och lägger in. Går det ens? Nej, det går inte. Nej, jag kan inte ha varken inventory eller... Nej, det går ju inte för fasen. Lapis redstone är 1. Ja, precis. Lapis redstone är 1. Och emerald är 7 och diamanter 5. Ska vi ta en paus då? Ja, det kan vi göra. Så räknar vi ihop där och sen får vi se då. Mm. Sådär då var vi tillbaka och vi har räknat ihop alla poäng. Mm. Och alla har skrivit i chatten sina poäng och är beredda på att trycka på enter. Jag är beredd att trycka på enter. Jag är beredd att trycka på enter. Ja!
Dina poäng ska du skriva. Och sen trycker vi enter samtidigt. Ja, jag trodde, varför smsar jag dem till Madeleine för då? Så hon tar till poängen. Okej. Okay. Hänger du med något? Nej, men nu är jag med. Ja. Okay. Är ni beredda då? Ja. Ja. 3, 2, 1, kör! Oj! Oj då! Ännu en gång! Vi fick... Oj. Är du beredd att skriva, Madde? Vänta. Totalen. Ja, jag är beredd. 3, 2, 1. Babong! 634 mot 281. We are the winner. We are the best. La, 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 la. Vi måste komma på någonting som vi kan vinna i. Ja. Da, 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 da. Och står det typ 3-0 nu? Det har jag alla grejer på mig. Är det 4-0? Ja, du tog allting. Ja. Så då. Du får ge dem en pity diamond. Självklart. En pit i diamond. Det är så här, en oskriven regel. Ja. I Abba Rules. Emeralder då? Han har fullt inventory tror jag. Ja, men jag tar. Så. Ska du få emerald också? Nej, det tycker jag inte. Okej. Okay. Det har jag aldrig sett. Jag vill behålla min kista här, jag tycker det var fint. Ja, vi kan ha det som minne här. Ja, jag tycker det. Så ser man det någon gång när man går förbi och åh, titta, det var där på The Gaming. Jag ska göra så här faktiskt. Tack för en god match, det här fick vi. Titta i mitt inventory, ni allihopa som spelar här. Sådär, skriver jag. Men jag känner att vi inte riktigt visste vad vi gav oss in på, så att vi kanske behöver en revansch någon gång. Absolut! Har alla en varsin skylt? Nej. Jag tänkte det var lite roligt att skriva på kistan. Ja, precis, jag kan skriva om min. Jag måste ha tre plankor bara, om någon har. Ufo hade den nyss i alla fall. Vad hade jag? 274 va? Ja. Jag har ingen skylt, men jag har plankor, ja. Ja, tre. Ja, där har du. Iglo. Ah, så att du stod dem! Ja. Sorry! Han sög in dem utan att tänka på det. Nej, som vanligt. Så fort någon går förbi mig, det bara... Ja! Joink! Rätt in i ruven. Ja. Mm, trevlig match. Ja, det var det. Det här var lite kul. Jag hoppas man råkar gå förbi här någon gång. Ja. Utan att det är meningen. Sen bara, oh, det var det här. Precis. Det gör man nog. Glöm inte att gå in, ni som kollar på våran kanal då, inte ni som kollar på Watch Us Moves, men glöm inte att gå in på deras kanal. Nej, precis. Nej. Ska ni gå in där och prenumerera. Som finns länkad här nere i beskrivningen. Ja. Och tvärtom, alla ni som... alla som inte vet vilka Duel The Gaming är. Ja, det är vi. Ni får jättegärna komma till oss. Ja. Vi behöver all hjälp vi kan få. Ja. Ja, men det var bara det. Vad fint det blev här. Det här står alla poängen här. Ja. Då ska vi titta så i F1. Så där. Mm. Det här kan, du, kan du köra en panorering med F8? Ja. Bara, men då måste jag ställa in F8 först. Ja, då okej. Cinematic heter den, va? Ja, F8. Så. Försvinner jämnt. Ska vi se, då kör vi en panorering härifrån då. Du. Du. Det måste stå i mitten. Du. Ja, det där är så härligt. Monumentträd här. Vad gör du, Freddy? Du får inte vända dig. Du gosar in dig i mitt skrev. Ditt skrev. Ja. Glöm inte att tumma upp videon. Och sen kan ni som sagt kika in dem där då i beskrivningen. Så ses vi nästa gång. Vi kör Minecraft! Jag är med på tisdag! På tisdag kör vi! Hej då! Hej då!